Mycket bra. Fyra små apekatter hoppade i en säng. En falt ned och slog hodet sitt. Mamma ringte lägen och lägen sa: hoppar du i sänga? Det är inte bra. Små apekatter hoppet i en säng. En falt ned och slog hodet sitt. Mamma ringte lägen och lägen sa: nu må dere skärpe dere alltså. Två små apekatter hoppet i en säng. En falt i sänga, det är inte bra. En liten apekatt hoppade i en säng. Den falt ned och slog hodet sitt. Mamma ringte lägen och lägen sa: hoppar han i sänga, det är inte bra. Dere, skal vi heller hoppe i sofaen? Ja! Yeah!